Nu begär frosten fram metervis av landet nedom fårhuset. Det djupnar. Det djupnar på berget. Kalla blad, bål, bleka rader gnisslar. Och människor ett vilt och oberäkneligt mönster av vikt, fästen och vad som inte ska väga och fästa. Något tynger. Det skymmer, väger och har fäst. Sax och frost. Nedom fårhuset vaxbönors miniatyrer. Sena liar. Liar för hud. Han kunde ha sagt i juli i trakten finns högt gräs med doft så påfallande att den fäster vid cyklisterna. Deras hår blir smakligt att bita i men måste tvättas varje dag för att inte bilda fällor. Det djupnar. Det djupnar. Och hon skulle inte ha kunnat tala om arter. Hon skulle nog sagt att sådan doft troligen är vita blommors och att högt gräs är bara högt. Nu vältrar grävlingar henne in i vintern. Is, kol och hugg nedom fårhuset. Minnet av honom doftar som nätmeloner från Verona. Röda, gröna, mindre friskt än tröttsamt, som deras lockande, kväljande, hårt flytande, frusna och varma kött. Och ingen sådan slakt för min skull. Ingen sådan slakt. Sedan, klarare, hur han ännu kunde komma över golvet. Hur ett glödande gansband plötsligt kunde sträcka sig, lätt nålat, i bubblor över golvet mot dig. Minnet faller över dig nu som en yrsel. Och var du än är måste du lätt vidröra dina ögonbryn, stryka bort någon giftig vinge och viska någonting besvärjande. För att neka den där tiden att ryka in i dagen. Den där tiden där han ännu kunde komma över golvet. Och man pyntar sin bäst. Man pyntar sin bäst.